Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra någonting som ni har bett om väldigt länge. Vi ska nämligen öppna mystery bags ifrån normal. Och jag har 3 stycken varianter. Vi har 3 stycken normalbutiker. Nej förlåt, vi har 2 stycken normalbutiker i Kalmar. Och jag var på giraffen av en slump i ett annat ärende häromdagen och såg de här mystery bagsen och tänkte: fuck yes, låt oss. Det här är inte mystery bags bara med skönhet. Det har jag tidigare öppet nött på kanalen och ni älskar det. Men de hade inga såna, utan det här är blandade mystery bags ifrån hela normal. Jag har köpt de här själv och de här är, alltså jag ser strumpor typ. Åh! Och de här kostade 78 kronor styck, så jag betalade alltså 200, ja men närmare 300 spänn, så 250 spänn för alla 3. Och jag hoppas verkligen att de kommer att vara värt det. Så de här ska vi alltså riva upp tillsammans idag. Vi kör en i taget. Jag vill också säga det: hej om du inte har varit här innan, jag heter Margareta. Jag öppnar jättemycket adventskalendern, som ni kanske känner igen mig från. Men jag gör också skönhetscontent både här, Instagram och TikTok året runt. Så glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen om du vill se mer smink, skönhet. Men jag har också den enstaka vloggen, resevloggen och så vidare. Men nu ska vi öppna 3 mystery boxes. Och jag undrar vilken vi ska öppna först. Bara bing, bara bong, jag vet inte. Jag tror jag ska öppna den här, den är minst i volym. Nu ska jag se, jag ställer undan de andra 2. Jag ställer en på marken, så ska vi se vad det är i mystery bag nummer 1. Är ni redo? Jag tappade upp något. Först har vi fått en tandborste. Det här är en barntandborste. Den här ska någon av mina syskonbarn få. Det är en liten det är väl något typ av djur, men jag undrar vilket djur det är, om det är för någonting speciellt eller om det bara är. Men jag pratar ju jätteofta på min Instagram story om hur viktigt det är att ta hand om tänderna. Nu kanske jag har mat i tänderna för jag åt precis. Men hur viktigt det är att ta hand om tänderna. Så det här är ju extra kul, jag tjatar om det med mina syskonbarn också. Så även om det inte är för mig, ändå en tandborste. Ärligt talat, finns mycket värre saker som kan vara i en mystery bag. Sen har vi ett par magic gloves. Och det här är såna här, om ni inte vet det, vad heter det då? Alltså här, det är ett par magic gloves. Det är ett par vanliga stickade jävla vantar. Men längst ut på de här så är det någon speciell typ av material som man kan ta på telefonen även när man har vantar på sig. Och det är dröm. Det jobbiga bara med den här typen av det, jag har långa naglar som ni vet, jag kan inte ha såna här vantar, för att det ser helt galet ut på mig. Så de får jag väl också donera till mina syskonbarn eller mina systrar kanske. Men såna här är ett måste annars. När jag hade kortare naglar så gick det bättre. Men nu har jag så pass långa att det går inte för sig. Men magic gloves, ett måste. Sen har vi fått en sheet mask ifrån It's Skin, deras Rose Moisture och Vitality sheet mask. Det är en koreansk sheet mask, alltså det är som ett litet ark som man sätter på huden. Och det är, jag skulle se om jag såg några ingredienser, men det är väldigt, väldigt mycket koreanska på denna. Det är inte så konstigt när det är koreansk märke, men jo, här kanske. Glycerin, olivolja, rosvattenextrakt. Ja, en sheetmask i alla fall. Nu ska vi se. Sen har vi fått ifrån Pure NK. Åh, den här är jättebra! Den här har jag testat själv. Det här är från märket, nu satte jag lite damm i halsen. Det här är från märket Pure & Care, deras Hyaluronic Acid Oil Cocktail. Och om ni ser där i, jag tror kanske att ni kan se, så är den lite så här fasad. Och det är för att hälften är olja och hälften är ett serum. Så man skakar den och sen är det som ett det. Och den är jättehärlig under makeup och jättehärlig som en återfuktande grej. Jag älskar serumcocktails. Lumene har jättetrevliga varianter. Den gröna är bäst tycker jag från Lumene. Och Anne-Marie Börlind, som är ett hudvårdsmärke, har cocktails. De var typ först med det tror jag, eller i alla fall en av de första. Och de är absolut ljuvliga, och den här från Pure & Care har jag testat och älskar. Om ni vill se på mer normal content förresten, så har jag flera stycken videor på min kanal. Jag har öppnat mystery bags tidigare. Jag har också testat massa smink och så från normal, vi har ganska mycket kvar här i. Sen har vi lite scrunchies. Här har vi ett 3-pack scrunchies, grön, blomma, rosa. Jag använder inte så mycket scrunchies för att jag brukade göra det mer förr, men jag gör inte det så ofta. Men det sagt så är väl inte det så himla dåligt. Och jag älskar den gröna. Frågan är om jag kommer behålla den gröna kanske, för att jag älskar ju grönt. Det är ju min favoritfärg. Fast just nu så är det här mina favoritfärger. Alla färger är min favoritfärg. Okej. Sen har vi tandtråd. Gud vad vi ska vara duktiga med våra tänder. Som sagt, undrar hur mycket mat jag har i tänderna. Jag åt verkligen en minut innan jag spelade in den här videon. Men det här är alltså tandtråd. Varför inte?
Sen har vi tandkräm. Jävlar hörni, det här är Pepsodent Bio Natural Protection. Nu undrar jag, vad är det som är bio med den då? Zinc fluoride. Det viktigaste är ju, ja men det är lugnt. Det viktigaste med tandkräm är ju att det är tillräckligt högt fluorinnehåll i en tandkräm. Och jag tror att det är 1450, är det det för vuxna va? Alltså ppm, som är fluorinnehållet. Spännande tandkräm, så det här var verkligen en tandkrämspåse eller? Tycker ni inte? Det är en tandvårdspåse. Jag är inte arg på det, serumet, scrunchies, var det allt? Ja. Serum, scrunchie, tandborstgrejerna, vantarna, sheet mask. 78 spänn. 100% värt. Den där, jag fattar att det är ju inte som en skönhetspåse där vi blir jätteglada. Men den här var i alla fall definitivt godkänt. Would buy again. Vi tar nästa. Jag har ju två kvar. Här är något större den här. That's what she said. Okej, nu ska vi se. Vi öppnar den här också då. Jag sätter klisterlappen på sidan av ett skrivbord. Ooh. Jag ska kika lite. Först och främst så har vi ett par vantar. De här kan jag använda. Knitted min mittens. Alltså, det är mittens. Ska se här om de här är stora nog för mig. På insidan är det så här så jag kan ha dem för naglarna så det är en och samma enhet typ på insidan. Man kan nog ha. Vad gillar ni mitt fantastiska sår på armen? Jag har bränt mig. Okej, de här kan jag verkligen ha trots att jag har naglarna. Gud, de är jättesköna. Men ska jag behålla. Man behöver alltid ett par bra vantar. Ärligt talat, och vantar kan du inte köpa för under en hundring typ. I love that for me. Sen då. En hairdryer soft hood. Kolla, det är en sån här man sätter över huvudet som en luva. Och sen sätter man hårfönen i en slang. Och så torkar det håret fortare. Jag tror att det här funkar. Alltså det här har liksom gått viralt genom åren så pass mycket att jag tror att det här funkar. Jag tror att det här funkar kanske ännu bättre om man har lockigt hår. Jag vet inte om jag inbillar mig det. Och den som har lockigt hår kanske tycker annorlunda. Men någonting som säger mig att det här liksom skulle hjälpa till att hålla lockarna på plats liksom. Eller scruncha upp dem lite. Typ som en diffuser liksom. Jag har inte testat en sån här någon gång. Alls, den kommer så här en liten glassgrej. Borde vi göra en test på den här eller? I sådana fall, ska vi göra en reel, ska vi göra en TikTok, ska vi göra en Instagram-grej? Snälla skriv här nere om det är någonting specifikt som ni vill se. Men en liten hairdryer soft hood. Här har vi också en sheet mask. Ifrån Mikura, deras Send Beauty Sleep Before Sleep Mask. Den här har jag faktiskt testat. Den här luktar ganska illa. Men det här är i alla fall en... Den är gjord i Korea, men det är ett norskt märke, om jag inte vill missminna mig. Eller danskt, nej jag tror norskt. Och det är i alla fall en lavenderextraktmask. Så att den har väldigt mycket fokus på typ så att den ska vara lugnande och så här på kvällen och så. Att man ska komma ner i varv. Och jag gillar ju inte lavendel. Jag vet bara i alla fall att jag och Fredrik testade de här någon gång. Och jag tyckte om den helt okej, den var härlig på huden. Men jag hade lite svårt för doften. Men Fredrik tyckte verkligen om det. Att han tyckte att det blev så här lugnare och mer återfuktande. Eller förlåt, inte återfuktande såklart. Det gör andra ingredienser än lavendel. Men han kände sig mer... avkopplad i soffan liksom. Så den här kanske jag ska spara till Fredrik då. För jag kommer ihåg att han verkligen gillade den. Och skulle jag fråga dem nu så skulle han inte komma ihåg det. Men jag kommer ihåg det. Här har vi en styck scruncher, den är också grön. Oj, den här matchar den typen av grön som jag har i mitt vardagsrum. Gillar den något i mitt hår eller? Jag kanske ska spara de gröna style. Eller vet du, scrunchiesarna. För det kommer jag verkligen att använda. Okej. Och sista, är det en sak kvar? Ja, sista, nej. Det här är min nemesis. Sista produkten som jag har fått, den här är för övrigt öppen. Vad äckligt, de har gett mig en öppen i mystery bag. Alltså ser ni, den här produktbulla sidan. Inte för att vara sån, men det är fan äckligt när de själva har plockat upp produkten. Och så den här kan jag inte använda liksom. Men det sagt så skulle inte jag använda den här i alla fall. Det finns en video när jag testar på den här, den är så orange. Om jag försöker då tänka bort den här, som jag absolut inte skulle använda eftersom den var bruten. Så vantarna kommer jag 100% att behålla. Jag tänker att jag kan testa den här sheetmask och en scrunchie. Jag gillade nog tandborst. Jag ska bara ta upp hela sheetmasken. Jag gillade nog tandborst påsen mer. Men några av er kanske tycker bättre om den här. Jag vill gärna höra era tankar. Men jag kan 100% säga att vantarna kommer jag behålla. Ärligt talat, man är ju bra frysen. Och några bra vantar. Jag vet inte hur ni heller är. Jag savar bort mina vantar exakt hela tiden. Okej, sista påsen då. Det är ett par nya sådana här magic vantar, ser jag samma. Det här är sista mystery baggen ifrån
normal för den här gången. Vill ni också se fler såna här unboxings på mystery bags, se till vilka ni vill se. Jag tror att Europen och sånt brukar ha. Men ja, se till i alla fall, så kan ni informera mig också vilka det finns, kanske om ni är sugna nu när vi har återgått till vanligt content. Okej. Först ut. Oj. Wow, så det här är en cooling face roller. Den är så stor. Måste typ titta. Den här kanske vi måste testa ändå. Jag älskar ju så här verktyg och sånt till hudvården och håret och sånt, men inte för att jag måste ha dem, utan för att jag tycker att det är roligt. Det är avkopplande. Herregud vad mycket plast. Åh jävlar. It's so big. Åh gud, vi borde göra en sminka oss med den här. Okej. I love this one. Det här är som en strykare. Den ser superhärlig ut. Den här måste jag lägga i kylskåpet och testa. Vill ni se den här också i TikTok eller? Eller finns det något, eller en reel, eller en short, eller vad ni nu vill. Det här är i alla fall en cooling facial roller. Och sånt här tycker ju jag om. Det är jag och 1-åringarna, tänkte jag säga. Det är jag och 12-åringarna. Men det är som det. Nu ska vi se här då. Jag tar upp de där stackars vantarna. Nej, det var ett par sockor. Ett par, de här kommer min systerdotter att tycka om. De är skimriga, ljusgrönt och gul. One size. How big are you, boo? Jag ser ganska stora ut ändå. Jag har ju 42,5 i skostorlek för som inte visste. Så jag kan inte ha dem. Men ha, en till scrunchie. Samma gröna som vi fick tidigare. What more do I have to say? Men den var ändå grön. Och den var ändå fin. Och sen hade vi då också ett par magic glass. Alltså jag köpte ju de här på samma tillfälle. Så jag förstår att de har packat flera stycken mystery bags. Jag tänker att de flesta kanske köper en. Oj. En mystery bag och inte flera. Det här har vi pratat om i tidigare mystery bags unboxing också. Att det är klart att det är svårt att få helt olika. Men det här är i alla fall mittensen då. De här magic mittensen som man kan ta på telefonen. Och oj, den här var ändå mest grejer i. Här har vi 2 stycken sheetmask. En av de där lavendel sheetmaskarna. Sen har vi också från It's Skin, deras avokado sheetmask. Den ser lite härligare ut tycker jag. Men ja, det är en sheetmask, och 2 stycken sheetmasks i den. Och sist men absolut inte minst, så är det då, oj. Oj, jag petar mig själv i ögat. Utmärkt, det går bra nu. Sist men absolut inte minst så är det en till sån där Skin Paradise. Alltså kolla den video på, jag kan försöka komma ihåg och länka den här uppe. Men kolla den videon på, den här var i alla fall inte bruten. Det var ju schysst. Men den första var ju liksom helt nersmetad. Den här var i alla fall ren. Men kolla den här videon, alltså jag förstår att de här inte har sålt. För att de här är, wow, they are bad. Jag skulle säga kanske att den här, om jag hade fått mittensarna i den här, alltså de handskarna som jag tänkte ha kvar, då hade det här varit min favorit tror jag. Den här då i alla fall, var i alla fall ny. 2 sheetmaskar, vantar, scrunchie, sockar och den här rolling-grejen som jag definitivt vill ha kvar och testa. Jag vill gärna höra vad ni tycker om de här 3 mystery bagarna. Framförallt så vill jag veta vilken som var bäst. Den första med tandvården, den andra med mittensarna och den där hårgrejen och den sista med cool rollen. Jag vill jättegärna höra era tankar här nedanför. Om ni vill se fler normalvideo, glöm inte bort att trycka tummen upp, lämna en kommentar. Och vill ni så skulle jag kunna göra en ny testa smink från normal. Det är ändå en av mina mest populära videor på kanalen. Så vill ni se det, då tycker jag att vi gör det. Tack för att ni kikade idag allihopa. Så syns vi förhoppningsvis snart. Och glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen om du inte redan prenumererar. Hejdå!